Dödsångest? Absolut. I 3-4 dagar hade jag dödsångest. Och det var ju också så att man till och med började tänka att ska jag börja skriva ner någonting? Alltså någon form av eftermäle. Ska jag skriva vad jag tycker att mina tillgångar ska gå till och så vidare. Ja, men det var ju det absolut värsta var ju de timmarna efter jag hade läst att Adam Alsing hade dött. För då hade jag inte mycket motståndskraft i mig, alltså psykiskt. Så då rasade jag ihop helt och hållet faktiskt. Då säger jag varmt välkommen till Johan Håkansson. Tackar. En gammal kollega i försäkringen får jag kalla det. För jag känner ju det mest som journalist på NST i många år. Mm. Men du slutade för några år sedan. Det är ganska snart 4 år sedan som jag slutade. Mm. Frilansare? Ja, eget företag för första gången i mitt liv. Ja. Vad tycker du om det valet nu? Fantastiskt måste jag säga. Och med facit i hand så är det något jag borde ha gjort långt tidigare. Varför det? Ja, men det passar mig. Det passar mitt kynne att få vara min egen chef och styra över ens tider och sådär. Det är underbart. Slippa vara på ett morgonmöte 8 varje morgon och så vidare. Ja, jag var ju en gång i tiden anställd på Sveriges Radio. Jag brukar säga 51% av orsaken till att jag valde att sluta var att jag slippa alla möten. Ja. Sveriges Radio är bra på möten, ska jag säga. De är något av slags experter på det. NSD var ganska bra på möten också. Ja, just det. Och sen blev det som att de där mötena, de intresserade mig mindre och mindre. För en gång i tiden så pratade man ju journalistik på de mötena. Och man berömde texter och bilder och så, oj vilken bild. Men det blev ju mer och mer att börja handla om siffror och klick. Och i och med att journalistiken blev mätbar så blev det väl oemotståndligt för cheferna att foka på det. Men det blev ju så otroligt tråkigt. Sitta och titta på diagram och... New public management. Ja, in i journalistiken. Precis. Nu ska vi mäta klick här. Ja. Men sen verkar det som att du fick någon sån kärlek till padel. Jag ser ju dig online där. Så. Mm. Min kärlek till padel hade kommit just innan. Ett år innan ungefär jag sa upp mig. Men jag kunde ju som aldrig drömma om att den personen, dels att den skulle hålla i sig, för jag är en sån där person, jag brukar börja brinna för saker och så brinner jag riktigt hårt och så tröttnar jag. Men att den personen skulle hålla i sig så länge och att det dessutom skulle bli en väldigt stor del av mitt jobb. Och att jag har tack vare den sporten fått kanske... Jag vet inte, det känns som hundratals nya vänner runt om i Sverige. Och det brukar inte vara så lätt i vår ålder att skaffa nya vänner. Nej. Så det ser jag ju som en oerhörd rikedom. Och sporten har tagit mig till nya städer och länder. Och men vad är det som är så speciellt med padel? Jag har aldrig spelat det. Så jag fattar det som en mellanting mellan squash och tennis. Ja, men det är ju precis så man brukar beskriva sporten enklast. Och att nu börjar de flesta faktiskt veta vad paddel är, men utom jag. Jag kommer ihåg när vi började spela i Luleå, det är ungefär 5 år sedan, då var det ju ingen som visste, så då fick man ju verkligen förklara att man har ingen paddel i handen, utan det är en racketsport och det är väggar runt om och det är ett nät i mitten. Men varför det är så roligt är för att sporten är ganska lätt att lära sig. Sätter du rack i handen på nästan vem som helst på Storgatan och tar in dem i en paddelbur så har de roligt efter en halvtimme och vill garanterat spela igen. Och det är därför sporten har vuxit så lavinartat. Ja, tennis är ju
ganska svår. Tennis om det ska bli något roligt spel. Så, exakt, du måste ju nå en skicklighetsnivå för att det ska börja bli roligt. Och i paddel så är du där efter bara en halvtimme. Då börjar du få över bollen och så tycker du att det här är otroligt roligt. Och sen är det ju, jag har spelat 5 år, men de som är nybörjare, de har ju precis lika roligt. Det, sen börjar du bara nörda dig mer och mer och vill lära dig mer exakta saker. Men vi ska inte sticka under stolen med att det finns ju ett annat huvudskäl till att jag ville prata med dig just nu. Ja. Och det var ju att du har precis blivit frisk för en vecka sedan från denna förbannade covid-19. Mm. Och du har under tiden du var sjuk också skrivit rätt mycket på Facebook hur du har haft det. Och jag har fattat det som att du var riktigt rejält dålig ett bra tag. Och jag är jättenyfiken, och jag tror många också andra är nyfikna på hur är det nu att ha den där förbannade infektionen? Det var väl lite därför också jag började skriva på Facebook. Och det slog mig att hur sjuk man än blev, så det sista som jag övergav en var reporterinstinkten. Och någonstans insåg jag ju där att nu är jag mig in på en resa som jag aldrig har varit inne på tidigare och många är väldigt nyfikna på. Så jag tänkte jag skulle försöka någon form av rapportering, vad fasen det är som händer med en. Sen har man ju förstått att det är otroligt individuellt. Att en del får det utan att ens märka av det, eller så blir man av med det på ett par dagar. Och så hela spektrat till sådana som mig som blir riktigt sjuka, och så till och med sådana som inte ens orkar klara av det. Nej. Så allt jag kunde beskriva var ju min resa, och sen har jag ju sett när jag har läst många andra fall att det är ju ganska mycket som stämmer överens med många andra. Men hur börjar det? Ja, hur fattar du till att börja med? Det var en måndag. Vi spelar in en podd på måndagar, faktiskt om paddel. Och den måste ha varit den 30 mars. Och avsnittet handlade en hel del om coronaviruset, eftersom det har ju lamslagit hela paddelsporten. Och jag tänkte, och han jag poddar med sitter nere i Marbella och vi gör det här via WhatsApp. Och då tänkte jag, ska jag ens säga till honom att jag tror att jag har fått det här viruset? För jag började känna hur halsen svullnade. Och man har ju som sina klassiska symptom när man blir förkyld och sådär. Och jag brukar aldrig få svullen hals. Jag tänkte, vad är det här? Så riktigt så här så att det svällde upp. Men jag tänkte, det är ju bara löjligt att säga, för det var ju bara några dagar sedan jag läste att vi har inte ens allmän smittspridningar i Luleå. Mm. Och han bor nere i Spanien. Men var det plötsligt då? Så kom det bara på en gång? Eller? Ja, ungefär. Alltså att jag kände att halsen svullnade, det kom ganska plötsligt. Och det var väl det egentligen enda symptomet jag kände de första timmarna. Sen redan när jag vaknade morgon efter så visste jag att jag har fått det här jäkla viruset. För då mycket av instinkt och erfarenhet och sådär. Men bara det att det första jag gjorde var att jag tog mig till apoteket. Och inhandlade flera paket Alvedon, C-vitamin och halstabletter. Där saker jag aldrig har köpt förut. Alltså. Och allt gick som på instinkt. I efterhand borde jag givetvis ha skickat någon. Men det var som en autopilot slog in och nu ska vi överleva här. Och sen gick det otroligt fort. Ja, du menar, du tänkte inte på att du kunde ha smittat någon? Nej, jag bara gjorde saker. Ja. Jag bara, helt plötsligt var jag på apoteket och lassade på. För det var som någonting bara drev mig dit. Och sen hem. Och sen gick det jäkligt fort. Och jag blev väldigt, väldigt dålig. På vilket sätt? Ja, det var, då kan man nästan tala om som om du klubbas av en influensa. Att du får feber. Jag fick någon väldigt hög feber. Kollar du tempen? Nej, jag gjorde inte det. Jag har fast inte ens en termometer. Borde du köpa på det? Ja, jag borde ha gjort det. Och så fick jag värk i kroppen. Klassiskt så här, på ställen där man någon gång har haft ont. Jag har haft problem med
en armbåge här på grund av padden. Där började jag jätteont. Jag fick ont i fotlederna och nästa dag då hade man ont i låren. Det var som att det vandrade runt och skannade av och attackerade. Men framförallt så var jag helt slut. Jag har aldrig sovit så mycket i hela mitt liv. Jag tror att jag sov ungefär 20 timmar per dygn. Tisdag, onsdag, torsdag, fredag i varje fall. Och det där har jag också skannat av lite med det jag skrev då på Facebook. Och en sak jag skrev, jag kommer knappt ihåg att jag skrivit, men reporterinstinkten, jag skrev ring inte, för jag, förmodligen sover jag och även om jag är vaken så orkar jag inte svara. Och då när man sitter nu här med dig så det är absurt, men då var det så. Att även om jag var en halv meter från telefonen så var det inte på tal om att jag skulle orka lyfta den och säga hej. Men man vill ju alltid hoppas och tro. Så då kom väl den första vågen av optimism. Men den gick ganska snabbt över. Och sen min andra vecka... Och du blev sämre igen då? Ja. Min andra vecka, då var jag bara väldigt sjuk utan att några dramatiska förändringar hände. Dagar kom och gick och man såg mycket Netflix och sådär när man orkade. Man hade feber ibland, man fick sova ibland. Den dramatiska och värsta veckan på alla sätt, det var faktiskt den tredje. Och den började med på måndagen att jag trodde verkligen att jag var på väg att bli frisk. Jag kände en helt ny energi och jag tänkte nu ska vi spela in podd igen här. Det är ju måndag. Och vi gjorde en intervju med en kille och jag kände att energin fanns där. Och direkt efter det, då bara gick det sämre. Och jag fick feber på nytt och jag blev helt slut. Och då började det här jäkla viruset att ge sig på andningen för första gången. Och det var nog första gången också som jag blev rädd. För allt det andra, det kändes väldigt hanterbart psykiskt. Men när det började ge sig på luftrören på också jävligt otäcka, skumma sätt. Då blev jag lite orolig och till slut väldigt rädd. Och det som var som att det knöt sig i luftrören och... ja, skitskum känsla. Svårt att få luft, eller? Ja, svårt att få luft. Även om jag alltid kände att jag kunde fylla lungorna. Även om jag då ibland fick kämpa. Och jag kommer också ihåg att jag vaknade på nätten av att jag inte kunde andas. Och det var ju riktigt vidrigt alltså. Man vaknade i panik av att man inte fick luft. Och sen när man väl var vaken, då kunde man som... få luften att fungera igen och fylla lungorna och så. Men det är verkligen inte trevligt. Men då började man ju också bli psykiskt tärd, för då hade man ju legat inne i 15-16 dagar utan att träffa en enda människa. Följt nyhetsrapporteringar och sådär, och det är också en del av det otäcka, den här ovissheten, okunskapen. Vi har inget facit egentligen, utan vi upptäcker saker längs resans gång, hur det här viruset funkar och inte funkar. Jag tänker att du tog del av en massa rapporter om dödsfall och behandlings- och respiratorer och vårdplatser. Exakt. Och du satt liksom som mitt i det där. Och det var ju det absolut vidraste under den här tiden. Det var ju, jag tror att det var en onsdag, min tredje vecka. När jag var riktigt rädd för mig själv. Jag var ganska psykiskt nerbruten. Man var skör helt enkelt. Då kom den här nyheten om Adam Alsing. Den tragiska nyheten att han hade dött. Jämnårig? Exakt jämnårig. Jag tror han är ett år äldre än mig. Och ganska snabbt gick det att läsa hans historia också. Och det var otroligt otäckt. Det var ju som att läsa om sig själv. Och att hur han hade trott att han var på väg att bli bättre. Han hade
till och med kontaktat sin PT och sagt att jag ska bara bli av med min hosta, sen är vi igång och tränar igen. Och så fattade man ju sen att sen hade det skenat. Och det var ju precis så jag kände att det själv hade varit, att det var på väg att bli bättre. Jag hade också kunnat lyfta, ringt det där telefonsamtalet och sagt, ja, men ge mig bara några dagar, sen är det bra. Och sen attackerade det andningen. Och då insåg jag att här och nu, det finns ju inga garantier för något. Det kan ju vara jag som ligger i respirator om bara ett dygn eller två. Och nu i efterhand så kan jag väl erkänna att jag var mycket räddare än vad jag låtsades om. Och det var två nätter som jag hade knappat in 112 på mobilen och lagt den alldeles bredvid mig. Det var någon sån här trygghetsgrej. Jag kände att om jag vaknar och det är kris så tjänar jag några sekunder i varje fall på att numret redan är där. Men varför tog du inte kontakt med sjukvården? För jag fattar det, det har du inte gjort alls. Nej, det får jag väl försöka förklara då. Och det är ju, dels är det en kombination av att jag kände hela tiden att jag kunde fylla lungorna. Och det är det de kollar med patienter som kommer in. Klarar du att syresätta blodet? Och då är det som inte så mycket de kan göra. Klarar du inte det, då får du första hand syrgas och få hjälp med det. Hjälper inte det och kroppen klappar ihop, då får du intensivvård. Då måste ju vitala organ ha hjälp. Men jag kände aldrig att jag nådde dit. Men sen ska jag vara helt ärlig och säga att i det här febertillståndet och som jag mådde då, så var det nästan den yttersta skräcken att komma in på, du vet, någon klinik som man föreställde sig. Ja, ja. Och mötas av människor som ser ut som rymdvarelser. Och ingen vågar knappt ta i en. Och där ligger folk i respiratorer och sådär. Den bilden jag målade upp i mitt huvud var ta mig fasen otäckare än sjukdomen. Så jag ville som skjuta på det här steget. När ska jag verkligen ringa det där samtalet? Ja, jag tänker det är en sån här gubbgrej. Man vill inte ut till sjukvården. Man drar sig in i det sista eller vadå? Det var nära. För jag har jättegoda vänner. De bor nu i Chile. De ringde ju flera gånger. Och tjatade verkligen. Du måste ringa. Och jag tror jag skrev det på Facebook på en tråd. Så det kanske är dags att kontakta. Ja, absolut. Det var så många som gjorde det. Men när Fredrik som han heter, hörde av sig från, vad är det, Santiago. Santiago och berättade hur syrgas fungerar och att jag inte skulle överdramatisera det. Och så, då var det faktiskt rätt nära att jag ringde. Och hade jag känt bara det minsta att jag klarar inte att fylla lungorna längre, då hade jag ringt. Mm. Absolut. Hoppas jag. Ja. Ja. Men det var som yttersta skräcken ändå i det. Jag har tänkt samma sak. Pelle, ska du sluta ditt liv där? Du får inte ens ringa anhöriga för att sitta och hålla någon hand eller säga farväl, utan du kilar vidare i händerna på sjukvården. Alltså, du får i bästa fall hålla i någon rymdmänniska. Ja, precis. I någon plasthandske i bästa fall. Ja, nej, det är ju ingen vacker visualisering om man säger så. Nej. Samtidigt så förstår man ju vilka hjältar de är. Som ju mer man läser, alltså de måste tvätta sig. Efter varje gång man träffar en patient så måste dräkterna rengöras. Ja, i en viss ordning och hanteras på ett visst sätt. Och med vad de nu får gå hem med och fundera. Ja. Är jag smittad eller? Ja, och allt de måste se tyvärr. Alltså det är också. De engagerar sig patienter som inte klarar sig och det måste ju vara enormt tufft psykiskt. Mm. På samma sätt blir de väl oerhört glada när de räddar människor. Men fy fasen. Ja. Ja, man har hört talas mycket om krypningar i kroppen och i fötterna. Och kände du något sånt? Ja, alltså? Det kom också tredje veckan. Och då min amatörmedicinska analys är ju att när viruset gav sig på andningen, då var det också som att jag kände att immunförsvaret slogs som hårdast.
Jaha, då var det. Ja, då var det, då kändes det som att det var en street fight, vinna eller försvinna. Och då kände jag det här att det pirrade i hela kroppen. Och det, eller så stack det som tusen nålar. Eller så kunde man också känna att det som brann under huden. Det var den närmsta beskrivningen jag kan komma på. Det är när man har medvetet gått ner i vikt. Och så har man kunnat få så här il av att man känner att nu jävlar brände det till i kroppen. Då var det nog positivt. Jaså, ja. Men nu var det bara otäckt. Alltså. Ja, ja, ja. Nu slåss de där i ja. Knävecket eller vad det är. Ja, eller i lungorna. Över hela kroppen, alltså. Mm. Över hela kroppen. Ja, jag brukar föreställa mig det när jag är sjuk. Hur immunförsvaret är ja. Som soldater som far omkring och men, kämpar. Ja, men jag fick ju jäkligt bra stöd av personer som då kunde förklara det här med att du blir sämre. För att sen, det är som att kroppen måste omgruppera. Den måste börja bilda nya antikroppar för att ta en ny fight med det här viruset. Då är det som att viruset ett kort tag får övertag igen och du går verkligen ner i en dipp. Och sen börjar nästa rond, att det funkar lite så. Och fick många så här bra tips att sova med fönstret lite öppet. Du måste få in frisk luft och försök sova med huvudet högt så att du andas bra. Och ja, ja. Alla sådana där tips, det var mycket värt då när man låg där ensam. Dödsångest? Absolut. I 3-4 dagar hade jag dödsångest. Och det var ju också så att man till och med började tänka att ska jag börja skriva ner någonting? Alltså någon form av eftermäle. Ska jag skriva vad jag tycker att mina tillgångar ska gå till och så vidare. Sådana tankar dök upp. Och så absurda tankar att om jag blir då ett så här lite profilerat fall som inte klarar den här sjukdomen, kommer det stå då så här falska människor efteråt och berätta om hur nära vi var. Ja, just det. Du vet, många fin så här, du var. Ja, exakt. Många så här absurda tankar dök upp. Vilket jag tror då är någon form av bearbetning av dödsångesten. Sen är det också så att för 20 år sedan ungefär så hade jag en period där jag led väldigt svårt av panikångest innan jag ens visste vad det var för någonting. Och då hade jag en sån här period när jag trodde verkligen att jag skulle dö på nätterna. Så på något sätt så kändes den mardrömmen som jag då upplevde när jag var i 30-årsåldern, den hjälpte mig nu. För på något sätt var det som att komma ändå till ganska bekant mark. Ja, okay. Och det där hjälpte mig dels att jag kände igen den här rädslan att dö var så oerhört mycket större då än vad den var nu faktiskt. Det känns det som man har fått 20 år till, man är mer så där tillfreds. Men nu kommer jag fan av mig. Dödsångest. Ja. Vi var tillbaka där när jag var i 30-årsåldern. Ja, just det. Men nu var ju, det var panikångest. Den är ju skapad av ingenting för det mesta. Exakt. Jo, det var det jag skulle säga. Att vad jag lärde mig då, det var ju hur mycket ångest kan sätta sig på symptom som man upplever som helt verkliga. Så där försökte jag hålla huvudet kallt när jag andades dåligt till exempel. Att, jag har inte stressat upp det. Exakt, ja, okay. Exakt. Och ångest kan ju få kroppen att reagera på väldigt märkliga sätt. Och när du då dessutom känner att det är jävel med andningen och så, då är det inget bra att det börjar bli ångestsymptom också. Att, ja, du menar då förvärrar det de kroppsliga... Exakt. Är det så du tänker? Ja. Och jag tror att hade jag inte haft den resan som jag hade för 20 år sedan, då hade nog det kunnat skena mer nu. Mm. Det autonoma nervsystemet som börjar freaka ut. Fick du tag på mat och sånt här?
Ja, det men fick jag. Men du kanske inte åt så mycket? Jo då. Kexchoklad och Coca-Cola och Zero. Jag har ju läst om folk som har tappat smak- och doftsinne. Ja, det gjorde inte jag. Däremot så förändrades ju smaksinnet. Mm-hmm. Och det har jag hört av andra också. Och det här på samma sätt som att någonting i mig bara sa att jag skulle till apoteket och bunkra. På samma sätt så sa någonting i mig att jag ska ha korv och stuvade makaroner. Det är det som gäller. Och det hade inte jag ätit på 20 år. Alltså. Men det, och sen när jag väl började äta korv och makaroner så åt jag bara korv och makaroner i 2 veckor. Och sen när jag började bli frisk, då ville kroppen inte ha korv och makaroner längre. Däremot ville den ha gärna 10 clementiner om dagen. Alltså, och nu först känner jag att nu är smaksinnet tillbaka i det normala. Nu börjar jag drömma om en kebabsallad och det som jag normalt äter. Ja, jäklar. Ja. Korv och makaroner räddade mitt liv. Ja, men det där blir det rubriken ja, på det här. Precis. Men det var väl någonting där att kroppen behövde snabba kolhydrater. Ja. Det var det den ville ha. Och det var ett tips som jag gav till en kollega till oss som också blev väldigt sjuk i det här. Hon sa att jag har inte kunnat äta, jag är inte sugen på något. Så jag prova stuvade makaroner och sen tackade hon mig. Då hade hon också gått på stuvade makaroner. Det funkade. Men det är ju också en jäkla lärdom att göra. Jag har ju på något sätt satt en stolthet i att klara mig själv. Alltså. Ja, det är det jag menar med gubbgrejen. Ja, och jag vill inte vara beroende av andra på något sätt. Och sen helt plötsligt så är du helt hjälplös. Och det är en jäkla lektion i ödmjukhet. Att folk, du lever för att folk ställer upp. Och de åkte och handlade mat och det handlades mediciner och det handlades snus och... Det ställdes utanför dörren och sen kom det ett sms att nu har du en påse utanför dörren. Och det är så mycket i det här. Det är också det här psykiska att du är ju pestsmittad. Alltså. Ja. Du är verkligen det. Ingen vågar komma nära dig. Nej. Jäkla otäckt. Alltså. Nej, jag ska väl erkänna att inför idag så jag skickar ju något meddelande till dig på Messenger. Hur är det egentligen? Nu har du varit frisk i en vecka. Mm. Men det är klart jag börjar ändå fantisera. Undrar om Johan fortfarande är smittsam. Och, ja, just det. Och, ja, sådär. Så jag googlade lite igår kväll. Och där står det väl då på någon... Jag hittade på någon region, Götaland eller vad det var som hade... Ja, 48 timmar ska man vara symptomfri. Ja. Men det är också någonting som de säger bara... Säger de. Men det, ja. Det var ju något som de bara sa direkt. Men då sa de ju också samtidigt där att den här smittan, det är en droppsmitta, att någon måste typ nysa dig i ansiktet. Det tror inte jag ett dugg på längre. Och det verkar ju mer och mer som att... Men vi hoppas att du inte smittar mig. Nej, men det, jag känner mig väldigt trygg där. Jag läste också någonstans att du är smittsam kanske en vecka. Och sen även om du fortfarande är risig så är du inte smittsam längre, men... Vad vet vi? Nej. Men jag läste det och sen såg jag det på YouTube. Han, vad heter han, borgmästaren i New York. Han håller ju sådana här pressträffar och så berättade han för journalisterna vad de nu hade kommit fram till med det här viruset. Hur länge det kan leva. Och sen berättade han då om det är på koppar lever det så länge. Men det här var ju det mest scary. Då hade de upptäckt att det här viruset kan alltså hänga i luften i 3 timmar. Mm. Så säg att någon drar en riktig demonnysning ut här. Så kan alltså viruset hänga där i 3 timmar innan det faller ner till marken. Och så har du otur och kommer där. Du är inte ens nära en smittad person och så går du in i det där. Mm. Hur känns det då att vara en sån där som är... Oerhört smittad, psykiskt påfrestande. Och, du har väl känt av minnen där lite. Ja. Samtidigt har jag som full förståelse. Mm. Och det skulle vara dumheter om någon
nonchade det där och kom in i min lägenhet och så. Det hade jag inte heller velat. Men just den här resan att ligga med alla sina våndor och sin ömklighet så länge. Det var 3,5 veckor när jag inte såg en annan människa i princip. En gång pratade jag med en person genom en dörr. Och han sa så här på skoj att det är lite som att träffa Hannibal Lecter. och så kändes det också. Men det var... och sen när jag började bli bättre så gick jag ut för att gå på en promenad på ungefär 300 meter. Det var det man orkade. Så kommer en kompis gående mot mig. Och jag säger stopp, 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 avstånd. Och han sa, ja men jag har haft den där skiten. Så det är lugnt. Och den känslan av befrielse, att den svår att förklara, men vi kunde stå där och prata som två helt normala människor. Och då insåg jag ju också att det är här vi kommer att hamna. Vi kommer en efter en efter en efter en ha haft den här skiten, förhoppningsvis i jättelindrig form. Men sen, det är så vi kommer komma vidare. Jo, man kan ju inte ha 60% av befolkningen som går omkring och hoppas på den här så kallade flockimmuniteten. Det är väl antagligen för få. Så. Ja, nej, men det förstår jag tänker. Ja, absolut. Men det där har jag hört någonstans att det funkar så. Har ungefär 60% fått det? Nej, jag menar tvärtom. Ja. Alltså, att de bara 40% som har haft det. Ja, vi får se vad det tar vägen. Det är svårt då. Det är många ord man har lärt sig. Jag visste inte ens vad flockimmunitet var innan det här bröt ut. Och inte visste du vad ett coronavirus var heller. Inte det heller, nej. Men man känner sig just nu väldigt levande. Svärmor var lite orolig när hon fick höra talas om att jag skulle träffa dig. Jaså? Hur ska du nu gå? Vad var det värsta, tycker du, under den här tiden? Ja, men det var ju, det absolut värsta var ju, det var ju de timmarna efter jag hade läst att Adam Alsing hade dött. För då hade jag inte mycket motståndskraft i mig, alltså psykiskt. Så då rasade jag ihop helt och hållet faktiskt. Så det var, jag hade där ett par tre dygn som var absolut bland de värsta jag haft i hela mitt liv. Det enda som kan konkurrera var de här när jag hade panikångest rallyt i 30-årsåldern. Sen var det också, det värsta var ensamheten, utsattheten, och man visste att ens föräldrar var väldigt oroliga, men de kunde inte komma. De kanske bara ville komma och ge en kram och så. Det går inte. Den är tuff. Värst, jag vet inte. Men jag fick ju också en, du vet, man börjar tänka på döden och sin betydelse och sådär. Så vet jag inte om det var jobbigt eller om jag förlikade mig med tanken att om jag nu faller ifrån här, ändå hur ganska snabbt det skulle gå innan allting bara rullar på som vanligt. Det skulle vara lite några som sörjer och man skulle uppskattas för det man har gjort och sådär. Och sen rullar det på, så måste du göra, men det kanske till och med kan vara nyttigt att verkligen få fejsa de tankarna. Vad jag känner att det har lett till, det är ju att man, nu går man väl igenom någon slags ny religiös fas och älskar vinden och solen på ett överdrivet sätt. Men sen hoppas jag att en känsla som stannar i mig, det är ju det här att ta tillvara på det här nu. Gör bra saker. Om du nu fick 20-30 bra år nu kanske, så använd dem. Gör det du tycker är viktigt, gör det du tycker är roligt, säg det du vill säga till människor, våga leva mer. Var det nu du ville dra land och rike kring och spela
padel hela sommaren. Ja, det var en tanke som slog mig. Jag driver då en nyhetssajt för padel. Och när det här jäkla viruset har sabbat hela tävlingssäsongen så är det ju lite svårt att fylla sajten med bra material. Och då slog det mig att jag ville ta min lilla cab och spela mig genom hela Sverige. Börja här i Luleå, eller jag kanske till och med börjar i Boden som nu precis har fått en paddelhall. Mm. Och sen spelar jag mig hela vägen ner till Skåne och stannar hos nyfunna vänner som man har fått via sporten, bor hos dem, spelar, hittar reportage och så kuskar man sig ner till Stockholmsregionen och avstickare till Västervik, tar sig över landet bort mot Göteborg och så ner till Skåne och så är man där ett tag och så tar man sig kanske hem via Blekinge upp den vägen. Vi får se. Ja. Men den tanken hade nog absolut inte kommit så starkt och tydligt om det här hade rullat på, utan jag tror att det absolut är en reaktion av det man gick igenom. Jag hade tänkt fråga om det var något positivt som kom ut av det här, men det har du ju redan svarat på. Jag hoppas att massor av positiva saker har kommit ut ur det här faktiskt. Och sen får vi väl se om det hänger i eller om man tråkigt nog återgår till sina invanda hjulspår. Men jag hoppas verkligen inte det. Man fick skakas om riktigt, riktigt ordentligt och det tror jag kommer sätta sina spår. Jag är jätteglad att du kom hit. Det var fint att du var så öppen med hur det har känts. Ja, absolut. Och det är samma sak som varför jag skrev på Facebook, varför jag gärna kom hit. Det är ju för att jag vet ju att det finns ju massor av människor där ute som funderar kring det här. Hur är det att ha skiten? Om jag drabbas, hur kommer jag må och så vidare. Jag hade velat läsa och se sånt innan jag själv blev sjuk. Så att det är nästan lite en plikt att berätta, tycker jag. Och sen är det ingen mening med att försköna någonting. Utan det är bara att berätta som det var. Ja. Johan, tack så mycket. Ja, tack själv.